Ska vi se, syns jag nu? Ja, det gör jag. Okej. Okay. Nu undrar vi såklart, vad är grupptryck? Och då har jag slagit upp det på internet. Och grupptryck är alltså människors, oftast ungdomars, sociala tryck på varandra. Alltså det sociala är ju hur vi är med varandra när vi umgås och sådär. Att det blir tryck på varandra, till exempel inom en kompisgrupp. Och då är det att man påverkar varandra att till exempel pröva cigaretter eller droger eller dricka eller någonting som oftast är någonting negativt som man inte kanske egentligen vill eller man kanske inte hade gjort annars. Sex kan det också vara. Och det står också att finns inte grupptryck så finns det nästan aldrig mobbing. Det måste finnas ett visst grupptryck för att mobbing ska funka, för att det är just då när det delar upp sig i grupper liksom. Att ja, men här är vi alla gör detta för att det är ett grupptryck inom den här gruppen. Att, ja, men, så att alla gör samma sak och då hamnar någon utanför som står emot grupptrycket eller som liksom inte får vara med eller sådär. Sen står det en sån himla intressant grej här. Det finns ett experiment som är berömt som heter Aschs experiment. Och då är det så här att jag har sett det själv på TV. De har satt upp en lapp så här på, ja men det är som en skolsal, så de satt upp en lapp, så är det en lång linje och så är det en kort linje. Och så ska människor en och en gå fram och säga vilken är den långa och vilken är den korta. Och så börjar det med att några som är med och gör experimentet då, för man ser jättetydligt vilken som är den korta linjen och vilken som är den långa. Men då är det några som liksom är med på experimentet som går fram och säger nej men de är lika långa, och så kommer nästa fram lika långa. Och nästa säger, ah men de är lika långa. Och trots att man ser att de är jätteolika, så 80% av alla försökspersoner, alltså de personerna som man har satt i den där salen som inte vet om att det är ett experiment, de säger till slut, de här linjerna är lika långa, fast man ser jättetydligt att de inte är lika långa. Och fattar ni då hur starkt grupptryck är? Att det är så svårt att stå emot, till och med vuxna eller sådana som, jag vet inte, en rektor på en skola eller chef eller vad som helst. Alla faller för det till slut, för att man vill inte sticka ut om man är så rädd att liksom inte platsa in eller passa in, och man är också rädd att verka dum. Till exempel om alla säger då att de här linjerna, ja men de är så här, de är lika långa allihop. Då tänker man så här, oj, kommer alla de här människorna tycka att jag är lite korkad och lite dum om jag säger att de är olika långa? Och så säger man någonting fast man vet att det är fel. Och så är det ju, man gör någonting fast man vet, nej men det här är inte rätt. Så tänk om vi alla kunde lyssna på våra små magar istället. Man vet att det är fel. Följ magen liksom. Vill du prova knark? Nej. Vill du ha sex? Nej, jag känner mig inte redo. Att våga säga ifrån. Skitviktigt. Grupptryck är, jag tror att det är något av det farligaste, faktiskt på riktigt, som vi har omkring oss. Ja, vi kommer prata massa mer om grupptryck, men nu vet ni i alla fall vad det är för något. Och har ni råkat ut för någonting, har ni några frågor, tycker ni jag inte riktigt, ni fattar inte vad jag sa, skriv här nere, så snackar vi. Puss och kram så länge. Hejdå!